Jenny Maria Silver växte upp i vackra Ängelholm. Första jobbet kom när hon var 15 år, att sälja dansk pölse på gatan. Men sen 17 års ålder är det musik som gäller. Och nu ger sig Jenny in i schlagerstjärnornas krig. För inte så värst länge sedan skulle jag göra mitt första konferensjobb i min barndomstad Ängelholm. Det var en massa artister och akter som skulle presenteras. Bland annat så skulle en insamling redovisas som MC-klubben hade gjort till förmån för kvinnojouren. Och representanter från båda föreningarna stod på scen. Jag pratade en stund med de båda två och sen skulle jag räcka över pengarna och lyckas kläcka ur mig. Och vilka hål tänker du nu stoppa de här pengarna i? Inte så lyckat. Men ikväll så lovar jag hålla tungan i rätt mun. Melodi nummer 2. A Place to Stay. Jenny Silver. Så se till, för Jenny Silver, hon behöver ju A Place to Stay.